Så, nu fick jag lite mjölk här. Inspelat i slutet av juli 2014 i byn Trekvin, Serbien, forna Jugoslavien. Klockan är strax kring 11. Vad är det idag? 18, 19 eller 20 juli. Familjens valpar är 2 månader gamla. Vi fick dem av Goran här om dagen. Här, så. Nu håller vi lite lugna ett tag här. Klart slut.